kamera på. Yes. Fläkt på. Fläkt på. Mycket bra. Det är jävligt löst där kan jag säga i alla fall. Mm. Vad ska man göra? Ja, nej, precis, men så behöver inte börja på 8000 bara. Nej. Ja, nu tar vi det gurra. Här blir kanontid den här gången. Vi ser tidtagningen börjar inte där borta. Det är inte något på att vi tappar 7,5 sekund. 30 kvar. Tio. Fem. Fyra. Tre. Två. Ett. Kör! Ja, bra. Vänster fyra över krön till höger fem. Håll i. Mycket bra. Höger fem krön till höger fyra. Krön. Kom igen, Gunnar. Kom igen. Kom igen. Bra. Kom igen, till vänster tre, kom igen, kom igen, kom igen, vänster tre, kom igen, höger tre över bro, kom igen, håll i, kom igen, höger fyra, lång, håll i nu bara, håll i, kom igen, bra där, mycket bra, ner till vänster fyra, kort till höger tre, här, kom igen, kom igen, kom igen, direkt vänster tre, och så tar vi en vänster fyra och kommer här borta nu, kanon, höger femma ner till vänster fyra, snabbt. Kom igen! Bra där! Håll in och så kör vi! Efter hoppet är det ner till höger fyra. Bra Gurra! Håll in! Bra där! Håll in! Vänster fyra, snabb ut på raka. Kom igen! Kom igen! Och så håller vi! Vad är det här då? Efter krönet är det vänster tre nyper. Vänster tre nyper. Bra där in där! Bra! Höger femma till vänster tre. Kan du nog rulla på rätt så bra. Inte bromsa ner så mycket. Kom igen. Vänster tre till höger fyra. Ner till höger tre nyper. Bra. Kom igen. Kom igen. Höger fyra. Höger fyra till vänster fyra. Kom igen. Bra Gurra. Vänster fyra. Kom igen. Kom igen. Höger fyra. Kommer vänster tre. Nyper till lite på slutet. Kom igen. Inte Gina. Kom igen, kom igen. Bra! Och så går vi vänster tre över mål. Kom igen, kom igen, kom igen. Bra killen! Fan vad bra! Ja, det där, det var väl det där satt du! Det kan du fethaja! Säger om någonting annat och blir jag galen. Där satt du den, Gurra. Ja, var inte det där bättre då, jävlar? Ja, då är det nog riktigt jävla galet. Ja, den satt du, Gurra. Så jävla bra. Märkte det trean över krönen första. Ja, då, så fint. Puff.